Och nästa talare, då lyfter vi blicken en aning. Ni vet att regeringen fattade beslut om en strategi för digitalisering av skolan. Och sen fick Sveriges kommuner och landsting i uppgift att ta fram en handlingsplan kopplad till den strategin. Och den ska vi nu få höra mer om. Och då vill jag hälsa till sitt La Couture. Välkommen från Sveriges kommuner och landsting. Nu då? Yes. Jag får hålla det. Nu kommer vi att lyfta lite mer blicken, för jag kommer inte verkligen att hålla ett pass i den detaljeringsnivå som ni alla andra har gjort idag. Och det var nästan så att idag hade jag kunnat berätta om innehållet i den nationella handlingsplanen, men det blev så att överlämningen fördröjdes till den 18 mars. Så den 18 mars kommer SKL att lämna handlingsplanen till regeringen. Och där, i den här handlingsplanen, kommer vi att bland annat presentera 18 initiativ som har att göra med de tre fokusområden som den nationella strategin innehåller. För att komma direkt här och säga från handslag till handlingsplanen. Det var redan i oktober 2017 då den nationella strategin beslutades av regeringen. Och efter detta i januari 2018 så tecknade SKL en överenskommelse med regeringen om att ta fram en handlingsplan. Och i den här överenskommelsen så säger man egentligen tre saker. Att vi ska titta på de övergripande behov som finns på nationell nivå, och utifrån detta ska vi lyfta upp de initiativ, ett antal initiativ som är kopplade till målen, och vi ska bryta ner de här målen utifrån initiativen. Och det har varit en process som har pågått i drygt ett år att mobilisera kring de här frågorna, och bara här idag finns många personer som har varit inblandade i arbetet. Och vi har kunnat fördjupa oss i även de här frågorna. Men nu i handlingsplanen är av en mycket mer övergripande karaktär, och vi försöker hitta en nivå i handlingsplanen för att vi säger på vilket sätt kan det skapas förutsättningar för att alla de här sakerna ska kunna ha en bra plattform för en långsiktig utveckling. I början av arbetet så hade vi ett antal runda bordssamtal där vi har lyssnat både på branschen, på huvudmän, på olika intressenter, och se vad är det för förväntningar som finns på handlingsplanen. Sen har vi haft under hela resan en väldigt öppen dialog, både vad ska man säga, analog och digital. Vi har träffats i olika workshops, vi har träffats i olika konferenser, många regionala konferenser, 38 tror jag vi genomförde regionala och kanske lite mer i Stockholmsbaserade. Och kopplat till det så har vi haft ett antal rådslag som vi har hållit på plats, och vi har hållit digitalt för att få alla möjliga inspel, och högt och lågt kan man säga. Både kring förväntningar men också konkreta förslag på initiativ eller tankar kring arbetet. Och nu i den avrundande delen av arbetet där vi är nu har vi haft också ett antal rundabordssamtal för att se, okej, det är de här sakerna som vi har sett ungefär, för vi kan inte vara så där skarp och tydliga tills vi har presenterat handlingsplanen, och se hur detta landat och ha en dialog även kring det fortsatta arbetet. Och som jag sa tidigare så kommer handlingsplanen att innehålla de här bitarna. Nu läggs analys som visar på vad är de övergripande behov som finns, med fokus på huvudmannens vardag. Vilka åtaganden och ansvar, och det här var något som vi själva, det framgick inte att vi skulle göra den här, men om alla pusselbitar ska finnas på plats så måste det finnas en del som handlar om huvudmännens åtagande och ansvar. Och väldigt mycket av de frågor som digitalisering handlar om saker som man behöver ändå fixa på hemmaplan. Sen kan man skapa förutsättningar på nationell nivå för att arbetet ska vara effektivt och att vi ska verkligen ha en bra koordinering av de aktiviteterna som görs. Och förslag på initiativ och aktiviteter med fokus på en lite mer nationell perspektiv kring detta. Vad är det som man kan göra bäst på nationell nivå? Och
kopplat till huvudmännens åtagande kommer vi att lyfta upp de här bitarna, och de kan jag i alla fall berätta om idag, och det handlar om sånt som kanske kan låta väldigt uppenbart men viktigt att lyfta upp, och det handlar om att de förändringsprocesserna som är kopplade till digitalisering måste vara kopplade till det systematiska kvalitetsarbetet. Det ska inte ses som en parallell spår. Och det låter som en självklarhet, men viktigt att lyfta upp. Att det behövs en långsiktig åtagande gällande prioritering och finansiering. Och nu pratar vi på lokal nivå. Vi faktiskt lyfter upp även behovet av detta på nationell nivå. Men det här är något som borde hända både på nationell nivå som på lokal nivå. Att man tänker på vilket sätt ska vi jobba detta. Det är inte en kortsiktig arbete som man arbetar kring. Tillräckligt organisatorisk kapacitet. Och den här är en viktig fråga, framförallt när vi tänker att många huvudmän är... Om vi tänker på kommunala huvudmän så finns väldigt små kommuner. Och hur ska man tänka kapacitet? Vi säger inte hur man ska lösa den här frågan om kapacitet. Ibland kan det vara i samarbete. Det är inte att varje huvudmän ska ha all kompetens eller ekonomisk kapacitet att göra, utan hitta vägar för detta. Men det kan handla också om fristående skolor som är också små och kanske behöver också fixa samma saker. Tillgång till teknisk och pedagogisk support, och egentligen är det här till och med en del av en av målen. Men det är också ett utvecklingsområde, och inte minst lyftes detta upp i den senaste IT-undersökningen som Skolverket publicerade för någon vecka sedan. Och det verkar, den här var fortfarande verkar vara ett tydligt utvecklingsområde. Och att resurser behöver avsättas för kompetensutveckling och förvaltning av den digitala miljön. Så det är de punkterna som lyfts upp vad gäller huvudmännens åtagande. Och då är det tre fokusområden. Och vi vet att det handlar om kompetens för alla, likvärdig tillgång och användning och forskning och uppföljning. Och jag ska göra så här. Jag tänker inte stanna jättelänge i varje delmål. Jag hoppas att ni är hyfsat pålästa om vad det ingår. Men om vi pratar om digital kompetens för alla, så vet vi att det finns tre mål. Och det handlar både om barnens och elevers förutsättningar att kunna utveckla digital kompetens. Personalens, eller ledningens förmåga att leda digital utvecklingsarbete. Och personalens förmåga att välja verktyg. Så det finns alla tre målgrupper här. Och sen kopplat till den här som finns ett antal frågeställningar eller grundbehov som har lyfts upp i det här området. Och då handlar det om likvärdiga förutsättningar för barn och elever att utveckla digital kompetens. Grundläggande fråga. Förmågan att strategiskt leda skolutveckling. Och den här var nog en av de områdena som har lyfts ganska tydligt som ett utvecklingsområde också. Kunskap om metoder där den digitala tekniken ger mervärde i lärande, tillgänglighet och administration. Tillgång till nationella resurser för utveckling av digital kompetens. Lärarutbildningar är inte likvärdiga mellan lärosäten. Den här är ju just kopplat till kompetensområdet, och all den här kommer att komprimeras sen tillsammans med de andra områden till nya behov som kommer att lyftas upp i handlingsplanen, och kopplat till dessa kommer att lyftas upp 18 initiativ som hänger samman. Och då har vi den andra fokusområdet som är den som jag för övrigt ansvarar för inom ramen för det här arbetet. Och det är de här frågorna som vi har diskuterat idag rims, och det är likvärdig tillgång och användning, och den här området handlar om enkelt sammanfattat tillgång till digitala verktyg, ändamålsenlig infrastruktur, och här finns både mjuk och hård infrastruktur, så alla de här standardiseringsfrågor eller informationsstrukturfrågor finns här, samt teknisk och pedagogisk support finns i samma delmål. Att de digitala lärresurserna ska vara ändamålsenliga, och den sista delmål som egentligen kan ses som en effektmål, att digitalisering ska användas för att underlätta personalens arbetssituation gällande administration och undervisningen. Och samma sak kopplat till den här, så har vi fyra punkter som vi har identifierat, och utifrån dessa kommer det att lyftas upp också ett antal nationella behov. Och det handlar om
helhetssyn och förståelse för digitaliseringen. Inte se det som en frånkopplad del och förstå att det här måste vara kopplat till effekter för verksamheten. Bland annat att säkerställa grundläggande förutsättningar. Och det här handlar om att för att kunna få det här på riktigt så måste vissa grundläggande saker finnas på plats. Gällande tekniken, gällande nät eller vad det nu är som vi beskriver. Beställd kompetens är en viktig område och också ganska omdiskuterat i det här arbetet och användbarhet av de digitala resurserna. Och till slut frågan om interoperabilitet, säkerhet och informationsförsörjning. Det är standardiseringsfråga kommer in som en av det kommer, det kan jag säga, det kommer vara en av de initiativ som lyfts upp att arbeta mer organisera nationellt med standardiserat arbete, standardiseringsarbete. Forskningsområdet handlar om två saker, om forskning, att det behövs forskning kring digitaliseringspåverkan på undervisning och lärande och uppföljning både på nationell och på lokal nivå. Och här lyfts upp också fyra punkter. Och det handlar om forskningens innehåll och tillgänglighet, samverkansformer och huvudmännens delaktighet i forskning. Och då är det mellan lärosätten och huvudmän. Uppföljning av digitalisering av skolväsendet, det ingår det i själva frågan. Och finansiering av forskning och digitalisering av skolväsendet. Det är de fyra punkterna som lyfts upp där. För att avrunda, för att kan jag säga att de här nu visar ju en ganska mer enkel sammanfattning av varje fokusområde. Två av de behov som kommer att lyftas upp som är angelägna utifrån dagens tema. Så handlar det om dels behovet av en mer koordinerat standardiseringsarbete på nationell nivå. Så att egentligen, jag har hört hela vann syfte med detta, och det handlar om att se till att de olika standarder som tas fram används i praktiken och skapa ett sådant arbete på nationell nivå där relevanta aktörer borde vara kopplade. Och den andra behov som kommer att lyftas kopplat till den här är ett behov av en mer effektiv användning av data. Och det kanske har en lite mer proaktiv ingång den fråga. Och som finns som sagt 18 initiativ kopplat till detta där vi konkretiserar vad föreslår SKL borde göras kring detta. Jag glömde säga att i hela behovsanalysen och hela kartläggningsarbetet har vi samarbetat med Skolverket och andra aktörer, och vi har en ganska stark samsyn i de här behoven. Sen kommer SKL att lyfta upp initiativen för att kunna peka tydligt på vad man tror är det som krävs för ett fortsatt arbete. Hjärtligt tack till sitt. Då vet vi alla vad vi ska göra, eller hur? Nej, men vi ser med spänning fram emot måndag, eller hur? Måndagen den 18. Ja. Det är då vi får tillgång till själva handlingsplanen. Ja, och den kommer att finnas en webbsändning kopplad till det. Ja, och är det någon särskild webbadress? SKL kan vi ju gissa, men hittar man den där kanske? Fråga. Ja, i skoldigiplan.se utan tvekan och även i SKL. Ja, då vet ni var ni ska följa någonstans på måndag. Vi tackar än en gång med en applåd.